Sena, kukulu. Kukulu Sena. Oh. Sivan, kasih gorin. Sena nugi, okay? Kuat Sena. Ya? Banu? Banu, kunama banan. Ano Sivan? Sivan. Sena fick prinsessor. Sena. Och jag fick pappa. Samma. Och jag fick en ficka. Nej, jag ser att du fick pappa. Jag ser hans händerna. Ja? Jag ser hans där. Jag ser hans huvud. Sena. Sena. Jag ser hans händer. Ser du hans skor? Något mer nu då? Ja?